Ja, då är vi tillbaka efter första rundan. En mil. 7 mil kvar. Det känns väntat på en taxi. Det är fullmåne och ja. Vi kör nästa 6. Får vi se hur det går då. Då blir det 3:e milen. Klockan 9 är det strax innan. Då drar vi iväg på den 4:e milen. Häng med. Och jag tog det lite lugnare. För jag känner att det gick lite fort kanske de första. Linda springer med på 5:e milen. Som börjar klocka. För en härlig solomil. Häng med. Nu börjar det fan göra ont i kroppen alltså. Ja. Så är det. Ja. Mil nummer 7. Så att det är nästan snygg fart. Men nu är det bara en kvar. Så häng med. Nu är det klart.